Vad du åt till frukost? Och det är morgonrutinen kan man säga. Och det fungerar.
Hej och varmt välkomna till eftersnack och konsert här i Sveriges riksdags andra kammarsal. Det här är en högtidlig dag. Nu har riksmötet formellt öppnats och ett nytt riksdagsår har inletts. Det är lite som att fira nyår fast med riksdagen. Och temat för riksmötets öppnande den här gången är faktiskt firarbetonat. För i år så har temat inspirerats av demokratijubileet som pågår 2018 till 2022. Och vi uppmärksammar att det är 100 år sedan demokratin fick sitt genombrott i Sverige. Men allt är inte fest. Precis som det övriga samhället har riksdagens arbete påverkats av coronapandemin och behövt anpassas till ett nytt världsläge. Coronapandemin har också gjort att riksmötets öppnande i år skiljer sig lite från tidigare år. Ceremonin har, som ni precis kunnat se, genomförts som vanligt, men i något mindre skala. Till exempel har färre ledamöter varit på plats och mycket få inbjudna gäster. Men istället sker mer digitalt, som till exempel det här intervjuprogrammet. Under den kommande halvtimmen så kommer vi att få träffa riksdagsdirektör Ingvar Mattsson som berättar om hur riksdagen har jobbat det senaste halvåret. Vi kommer att få träffa talman Andreas Norlén som berättar om vad som kommer att hända under kommande riksmöte. Vi kommer att få träffa två forskare som berättar om ceremonins betydelse. Och vi kommer också att få träffa konserthusets chef Stefan Forsberg som kommer att berätta mer om konserten som följer direkt efter den här livesändningen. Ja, som ni hör så har vi 30 fullspäckade minuter framför oss. Men vi börjar med att berätta om hur riksmötets öppnande såg ut förr och hur det ser ut idag. Riksmötets öppnande då och nu. Riksmötets öppnande har inte alltid sett ut som det gör idag. Faktum är att den öppningsceremoni som vi har idag genomfördes för första gången 1975. Före 1975 kallades invigningsceremonin för riksdagens högtidliga öppnande och det var en ceremoni med anor från 1600-talet som hölls i rikssalen på Stockholms slott. Axel Oxenstierna utarbetade förslaget till 1617 års riksdagsordning där man slog fast att riksdagarna skulle öppnas högtidligt och ceremoniellt inför kungen i rikssalen. Den mest dramatiska delen av ceremonin var förmodligen när drabanterna iklädda Karl den XI:s drabantuniform bokstavligt talat stampade in i rikssalen med höga knän som åstadkom det taktfasta dunkande ljud som många förknippar med denna ceremoni. Drabanterna lades till i programmet på 1800-talet. Den 11 januari 1974 genomfördes riksdagens högtidliga öppnande för sista gången på Stockholms slott för att därefter ersättas med dagens ceremoni som vi alltså kallar riksmötets öppnande och som hålls i riksdagshuset. Skälet var att Sverige fått en ny grundlag, 1974 års regeringsform. Kungens politiska makt, som redan var avskaffad i praktiken, försvann även formellt. Fram tills dess var ministrarna formellt kungens rådgivare och regeringsbesluten fattades vid så kallade konseljer med kungen som ordförande. Vid riksdagens högtidliga öppnande kom riksdagen till kungen. Ledamöterna tågade till slottet med riksdagens portvakt i spetsen. Numera kommer kungen till riksdagen, en symboliskt viktig förändring. Före 1975 satt kungen på drottning Kristinas silvertron och höll sitt trontal. Efter demokratins genombrott skrevs det av regeringen och angav vilka förslag regeringen tänkte lägga fram under året. Men förslagen lades i kungens namn. Numera meddelas regeringens planer genom att statsministern läser upp sin regeringsförklaring i riksdagens talarstol. Före 1975 tågade kungen in i rikssalen med statsministern och utrikesministern bakom sig. Det kunde formellt beskrivas som kungens främsta rådgivare. Numera går kungen in i riksdagens kammare tillsammans med talmannen. Riksdagens högtidliga öppnande hade en inramning fylld av symbolik, pompa och ståt.
Bland annat låg kungakronan och spiran på bord bredvid tronen. Riksmötets öppnande är också en vacker och högtidlig ceremoni, men mer av kostymer än frackar och uniformer. Däremot spelas fortfarande Foss paradmarsch under ceremonin, precis som förr i tiden. Och även om ceremonin flyttat från slottet in i riksdagens kammare och numera äger rum på hösten och inte i januari, så är den fortfarande ett tydligt startskott på ett nytt riksdagsår, det vi kallar för ett riksmöte. Ceremonin är också ett sätt att högtidlighålla och fira vår demokrati. Således blir det faktiskt ett slags demokratijubileum varje år. Det har nu gått 100 år sedan Sveriges riksdag beslutade att införa allmän och lika rösträtt. Det tycker vi är värt att fira, och det kommer att firas under kommande riksmöte. Ja, faktiskt ända fram till 2022. Titta gärna in på riksdagens webbplats firademokratin.riksdagen.se och följ jubileet. Hej Hans Hegeland, disputerad statsvetare och mångårig medarbetare vid riksdagsförvaltningen. Och Stina Bengtsson, du är professor i medie- och kommunikationsvetenskap vid Södertörns högskola. Varmt välkomna här till Eftersnack. Tack. Om vi börjar med dig Hans. Vi fick ju se här i filmen precis hur det var på riksmötets öppnande förr. Och det var ju mycket pompa och ståt. Och nu för tiden har vi till exempel inga drabanter. Är det ändå väldigt viktigt med det här öppnandet? Ja, det är det på många sätt. I och med att riksmötet öppnas så samlas alla ledamöter. Det innebär också att den allmänna motionstiden inleds. Då får ledamöterna lägga förslag om allting som riksdagen kan besluta om. Det gör de också. De lägger över 3000 motioner med kanske 8000 olika förslag varje år. Regeringen presenterar sin regeringsförklaring, berättar vilken politik den avser att lägga fram för riksdagen. Imorgon är det en partiledardebatt. Om knappt 2 veckor kommer budgetpropositionen och sedan svarar oppositionen på regeringens ekonomiska politik i följdmotioner på budgetpropositionen. Så politiskt är det väldigt viktigt. Det är ett startskott för det politiska året kan man säga. Man kan väl också säga i dessa tider att det är viktigt att visa att riksdagen fungerar i sina kärnuppgifter. Man håller riksmötets öppnande i plenissalen. Kungen kommer hit, talmannen ber kungen förklara riksmötet för öppnat. Kungen förklarar det för riksmötet för öppnat och nu fortsätter arbetet. Så det är viktigt fortfarande på många sätt. Men varför sker det nu i september och inte i januari som ett vanligt kalenderår? Ja, förr var det ju faktiskt i januari. Men bakgrunden till att det flyttat till nu september och oktober är att riksdagsvalet äger rum i september och en nyvald riksdag ska kunna få genomslag för politiken. Den nya majoriteten ska kunna få genomslag för sin politik så fort som möjligt. Man ska inte behöva vänta till januari som förra året. Så det handlar om att den folkviljan ska få sin vilja igenom så fort som möjligt efter ett val. Och då är det lika bra att ha det i september varje år. Okej, så förra åren var det januari, men nu är det snarare så här på hösten. Men varför måste det ske i Stockholm då? Ja, det står faktiskt i regeringsformen att det ska vara i Stockholm om inte riksdagens frihet eller säkerhet kräver någonting annat. Bakgrunden till att man vill ha en fast ort är att man ska inte kunna överrumpla några ledamöter med att säga att ja, nu träffas vi i Luleå istället. Utan alla ska veta att det är Stockholm som gäller. Men det finns då en ventil. Om läget är väldigt allvarligt i Stockholm, om man tänker sig pandemin, att det hade slagit ut Stockholm som man inte kunde vistas i Stockholm i stort sett, så hade talmannen eller riksdagen kunnat besluta att riksmötet ska hållas på någon annan ort, i Göteborg eller Norrköping till exempel. Och riksmötet inleds nu, men när slutar det? Ja, det slutar inte förrän nästa riksmöte börjar, så det pågår i ett helt år, även under sommaren. Det här är en nyordning egentligen. Man har bara haft i 25 år. Fram till 1995 så var det ett formellt uppehåll för riksdagen under sommaren. Man kunde kalla in riksdagen till en så kallad urtima riksdag om man ville. Och det hände också 1980.
Men sen i början av 1990-talet, när man hade en ekonomisk kris, ansåg man att det är viktigt att riksdagen alltid är beredd och är spelbar. Så då beslutade man att riksmötet ska pågå året om, och det gör det. Och det inleds också med det som kallas för inledning, som faktiskt ägde rum klockan 11 i morse och inte klockan 14. Det här öppnandet som jag just har sett, det är just för att markera att riksmötet öppnar, men det inleds faktiskt redan klockan 11 idag. Tack, så intressant. Och nu har jag en fråga till dig, Stina. Du som forskar om ritualer i kulturen. Vilka tankar kring ritualens vikt fick du när du såg just den ceremonin som var från riksdagens kammare? Mm. Jo, jag tänker att även om en del av de här väldigt symbolladdade inslagen som vi såg i filmen här, i den här tidigare ceremonin med liksom kronan och spiran och drabanterna och det där, att det nu inte längre finns med, så ser man ju att det här är också en väldigt högtidlig ceremoniell tillställning, och att den väldigt tydligt, och det sades också på filmen, att det här är ett sätt att fira demokratin, men det är också väldigt tydligt ett sätt att sluta samman kring vår nation och Sverige. Man jobbar ju liksom med musik och så vidare för att liksom skapa den här känslan av att vi är ett vi som är viktig. Och på det sättet så tänker jag också att ritualen har en sån viktig funktion att knyta samman vår gemensamma historia med framtiden. Och det blir väldigt tydligt i den här ceremonin att det är precis det som händer. Men vad händer då när ritualer blir digitala? Ja, ritualer är ju ofta då väldigt sinnliga tillställningar. Man tänder ljus ofta, eller man har musik och man är i ett speciellt rum och så vidare. Och det skapar ju en känsla av att det här är ett tillfälle som är utöver det vanliga, så att säga. Och det är klart att, och jag tänker också till exempel på de här drabanterna då, att jag kan tänka mig att ingen som har suttit då i samma rum där de har klampat fram har kunnat undgå och förstå att det här är ett, liksom en viktig tillställning, hela kroppen darrar och så vidare. Men, och det är klart att den dimensionen försvinner ju när en ritual blir digital eller medierad, och man tänker nu under pandemin till exempel att folk har fått till exempel vara med på begravningar över nätet eller på studentutspring och så vidare, så förändrar det naturligtvis upplevelsen. Samtidigt så är ju riksmötets öppnande en typ av ritual som de flesta svenskar liksom inte har haft tillträde till, precis som kungakröningar eller vissa typer av begravningar och så vidare, som alltid, eller inte alltid, men under lång tid istället har sänts via TV:n. Så på det sättet blir skillnaden kanske inte så stor för många. Och det man kan tänka det är att just när vi går ifrån ett analogt till ett digitalt medieringsform, så kan man också tänka att man kanske också kommer närmare ritualen genom att man liksom möter den genom sin datorskärm eller sin telefon, så att man liksom skärmar av mer av det fysiska rum man befinner sig i. Skulle du säga också att behovet av ritualer och ceremonier blir större så här i en pandemi? Ja, jag tror det, eftersom den här fysiska distanseringen eller sociala distanseringen som vi har ägnat oss åt nu ett halvår ungefär, den har ju liksom skurit bort mycket av det som är det kollektiva kring att vara människa. Mycket som försvinner när man inte får fika med sina arbetskamrater eller äta med dem och småprata och så vidare. Och det tror jag verkligen manifesterar just det här behovet av det gemensamma livet. Och det har vi ju till exempel sett i att man har också uppfunnit nya ritualer, kan man säga, där man till exempel har gått ut och applåderat vårdpersonal från balkonger och sånt. Det är ju ett sätt att enas kring något gemensamt. Så att, ja, jag tror att behovet av ritualer blir större. Tack så jättemycket, Stina och Hans, för era intressanta reflektioner. Nu så ska vi få se när talmannen guidar oss genom ett vanligt riksmötets öppnande. Så fungerar riksmötets öppnande. Ett vanligt år. Riksmötets öppnande är en traditionsrik ceremoni som inviger det nya riksdagsåret, det nya riksmötet. Ett tydligt startskott för ett nytt arbetsår i riksdagen, men också ett sätt att högtidlighålla och fira vår demokrati. Före det officiella öppnandet brukar riksdagens ledamöter samlas här i kammaren för upprop och välkomstord från talmannen. Efter uppropet i kammaren bjuder Svenska kyrkan in till en frivillig riksdagsgudstjänst i Storkyrkan. Där brukar kungafamiljen delta tillsammans med många riksdagsledamöter, ministrar och andra gäster. Gudstjänsten har flerhundraåriga anor och var förr i tiden reglerad i lag. Ett alternativ till gudstjänsten i Storkyrkan är att bege sig till humanisternas sekulära högtidsstund på Konstakademin intill Rosenbad.
Ledamöterna, som får ha med sig varsin familjemedlem, promenerar sedan tillbaka mot Östra riksdagshusets stora huvudentré tillsammans med ministrar och övriga gäster från olika delar av det svenska samhället. Den magnifika kopparporten öppnas endast ett fåtal gånger per år. Riksmötets öppnande är en av dem. Fanbärare står utanför entrén och arméns musikkår spelar på riksplan. När ledamöter och gäster passerat in i riksdagshuset anländer kungafamiljen i häst och vagn, eskorterade av Livgardets livbataljon. Det är en ära för mig som talman att få hälsa de kungliga gästerna välkomna. I den ståtliga trapphallen möts man av sång och musik. Programmet varierar med det tema som präglar öppnandet. Under de senaste åren har temat för riksmötets öppnande varit Sveriges landskap med deras musik, mat och konst i fokus. I år och ett par år framåt är temat riksdagens demokratijubileum som firas 2018-2022 och som markerar 100 år av allmän och lika rösträtt. När de kungliga kommer in här i kammaren tillsammans med talmanspresidiet, statsministern, riksmarskalken och riksdagsdirektören inleds ceremonin. Efter att kungsången sjungits förklarar hans majestät konungen riksmötet öppnat på min uppmaning och håller sedan ett tal. Därefter ber jag statsministern läsa sin regeringsförklaring. Om det är en ny regering eller om regeringens sammansättning har ändrats meddelas också namnen på de nya ministrarna. Ceremonin innehåller även sång och musik. Som avslutning sjungs nationalsången, deltagarna lämnar kammaren och ett nytt riksdagsår tar sin början. Men även om den officiella ceremonin nu är över så är dagen inte slut. Efter ceremonin följer en mottagning här i riksdagshuset sammanbindningsbana för de omkring 1100 deltagarna. Och på kvällen blir det festkonsert, ofta i Stockholms konserthus. Men i år blir det förstås annorlunda på grund av coronapandemin. Det kommer att bli ett mer begränsat öppnande med färre ledamöter, få gäster och ett ökat digitalt fokus. Det blir ingen mottagning här i sammanbindningsbanan och konserten som är förinspelad utan publik sänds på webben. Det här var en kort introduktion till riksmötets öppnande. Läs gärna mer på riksdagen.se. Välkommen talman Andreas Norlén. Tack så mycket. Hur har dagen varit? Blev det som du tänkte? Ja, men det blev det, för jag hade hoppats att vi skulle kunna bevara traditioner och format som är välbekanta och som har funnits länge, men i ett nerskalat skick. Och det tycker jag att vi har lyckats uppnå. Jag är väldigt glad och nöjd och varm inombords efter den här ceremonin och de här olika inslagen vi har haft under dagen. Och nu är riksmötet öppnat. Vilka stora händelser har vi att se fram emot under det kommande riksmötet? Ja, närmast så kommer regeringen att lägga fram sin budgetproposition. Det kommer om ett par veckor. Det är ju den stora saken som riksdagen behandlar under hösten. Det är ju statsbudgeten och dess många olika delar. Sen har vi ett 75-årsjubileum för FN som vi kommer uppmärksamma i riksdagen. Det demokratijubileum som jag och de vice talmännen och många andra riksdagen arbetar med kommer att rulla vidare. Vi kommer att genomföra besök ut i landet i demokratijubileets namn, även om det blir anpassade besök förstås. Och så. Det är många saker att se fram emot om man följer med vad som händer i riksdagen. Ja, och du, bland annat nämnde du ju just demokratijubileet. Varför är det viktigt att jubilera demokratin? Just i den här salen så fattades ju det historiska beslutet om att Sverige skulle införa allmän och lika rösträtt för kvinnor och män den 17 december 1918. Och sen krävdes det några steg på vägen innan de första fem kvinnorna klev in i riksdagen 1922. Och jag tycker det är viktigt att minnas det som har skett för att ha det som en utgångspunkt för att prata om hur demokratin mår idag och imorgon. Jag tycker vi har tagit demokratin för given för länge i vårt land och att det är viktigt att föra de här samtalen. Och nu har ju riksdagens arbete ställts om på många sätt i den nya coronapandemin. Kan man lita på att demokratin fungerar även i en pandemi? Det kan man absolut göra och det tycker jag att riksdagen har visat under de här månaderna som har gått sedan krisen bröt ut. För vi
lyckades bereda alla de ärenden som var planerade under våren med något enstaka undantag. Vi har hållit debatter, voteringar i kammaren, utskotten har jobbat på. Även om vi har fått ställa om arbetsformerna väldigt mycket och jobba mycket mer på distans med digitala verktyg, så har vi faktiskt fullgjort det som är riksdagens centrala uppgifter. Lagstiftning, budgetreglering, granska regeringsmaktens utövande. Och så att jag är stolt över det riksdagen har gjort under den här tiden. Ja, för som du sa har ju mycket ställts om och det har ju bland annat varit 55 ledamöter på plats vid votering och liknande. Ser du en styrka i att riksdagen kunnat ställa om på det här viset? Jag ser en styrka i att riksdagen snabbt kunde anpassa arbetsformerna. Sen är det ju en del som har missuppfattat det här med 55 vid voteringar och trott att det bara är 55 ledamöter totalt som har jobbat. Och så är det ju inte alls, utan alla har varit aktiva, alla 349, men många har jobbat hemifrån helt i enlighet med Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Så de har inte varit här i huset, men de har ju ändå varit i högsta grad aktiva i utskott, i partigrupper och på andra sätt. Ja, det är bra att klargöra. Och skulle du säga att parlamentens roll blir större i en pandemi? Jag skulle säga att det är viktigt att parlament kliver fram och tar en stor roll i tider av kris. För vi har ju sett i många länder, också i Sverige, hur regeringen har vidtagit en lång rad olika åtgärder för att bekämpa krisen. Och i en del länder så har man kunnat se att man har kanske använt regeringsmakten och krisbekämpningen som också ett sätt att utöka regeringens makt och att trycka tillbaka opposition och så vidare på ett sätt som vi såklart inte har sett i Sverige, men som ändå är viktigt att ha i minnet, att krishantering och krispolitik får aldrig tas till intäkt för att inskränka fri- och rättigheter på ett otillbörligt sätt till exempel. Och då är det ju jätteviktigt att vi har parlament i Sverige, då riksdagen, som granskar hur regeringsmakten utövas och hela tiden följer de krisåtgärder som vidtas, så att man kan se att det här hela tiden sker på ett sätt som är proportionerligt och rimligt. Tusen tack och tack så mycket för pratstunden, talman Andreas Norlén. Tack. Nu så ska vi få träffa riksdagsdirektör Ingvar Mattsson. Men först en film om ett vanligt riksdagsår. Det händer mycket under ett arbetsår i riksdagen. Ledamöterna ska bland annat bestämma hur pengar i statens budget ska fördelas. De ska besluta om nya lagar och kontrollera att regeringens ministrar följer lagar och regler. Riksdagens arbetsår heter riksmöte. Förutom det dagliga arbetet innehåller varje riksmöte också större och återkommande händelser. Den första är riksmötets öppnande. Riksmötet öppnas av statschefen och sen presenterar statsministern sin regeringsförklaring. Den beskriver vilken inriktning regeringens politik ska ha det kommande året. Sen är det dags för partiledardebatt i kammaren. Då får partierna en möjlighet att presentera och debattera sin politik. I september börjar också arbetet med statens budget när riksdagen tar emot regeringens budgetproposition. Den innehåller förslag på hur statens pengar ska fördelas. I riksdagen behandlas förslagen hos de olika utskotten. I september börjar också den allmänna motionstiden. Då kan ledamöter lämna in förslag, motioner, som de vill att riksdagen ska ta ställning till. Varje år lämnar ledamöterna in flera tusen olika förslag. Nu fortsätter också riksdagens arbete med EU-frågor. Under ett arbetsår stämmer regeringen löpande av med riksdagen om hur Sverige ska ställa sig i olika EU-förhandlingar. När statsministern varit på EU-toppmöte samlas dessutom ledamöterna i riksdagen för att få en återrapport. Det händer flera gånger under ett arbetsår. I november presenterar regeringen sin EU-deklaration för riksdagen. Den beskriver regeringens EU-politik det kommande året och följs av en partiledardebatt i kammaren där man debatterar EU-frågor. Tillbaka till budgetarbetet. I september tog riksdagen emot budgetpropositionen. Under hösten har ledamöterna behandlat alla förslag i utskotten och nu är det dags att debattera och besluta om hur statens pengar ska fördelas. I januari är det dags för partiledardebatt. Och i februari kommer utrikesministern till riksdagen för att presentera regeringens utrikesdeklaration. Sen blir det debatt
och ledamöterna får presentera sin syn på Sveriges utrikespolitik. I mars tar riksdagen emot regeringens EU-skrivelse. I den sammanfattar och redovisar regeringen sitt arbete i EU. Och så har det blivit dags för budgetarbete igen. För några månader sedan beslutade riksdagen om statens budget. I april tar riksdagen och finansutskottet emot regeringens ekonomiska vårproposition. Den innehåller förslag på vilka riktlinjer som ska gälla för den ekonomiska politiken under nästa år. I juni är det dags för EU-debatt och ledamöterna beslutar också om de motioner som partierna lämnat in som handlar om EU-frågor. Det är också dags för KU, konstitutionsutskottet, att presentera sin granskning av regeringens ministrar. I juni debatterar ledamöterna den ekonomiska vårpropositionen som ledamöterna jobbat med under våren. Riksmötets sista partiledardebatt hålls och innan sommaruppehållet beslutar riksdagen också om den ekonomiska vårpropositionen. Det är de besluten som styr regeringens fortsatta arbete med budgetpropositionen som sedan lämnas till riksdagen i september. Och då är vi tillbaka där vi startade och de 349 ledamöterna inleder ett nytt arbetsår i riksdagen. Välkommen riksdagsdirektör Ingvar Mattsson. Du är ju chef för riksdagsförvaltningen som arbetar för riksdagens bästa. Det vill säga både att informera om riksdagens arbete och beslut och att bistå ledamöterna med sakkunskap och underlag. Hur har arbetet för förvaltningen sett ut under den här speciella våren och sommaren? Har det gått att arbeta tillsammans för riksdagens bästa som visionen lyder? Det var en väldigt snabb och stor omställning i mars. Men på det hela taget har vi ändå lyckats upprätthålla det stöd som vi ska ge till riksdagen och kunnat informera om riksdagsarbetet på det sätt som vi har i uppgift att göra. Vi har gjort ungefär som många andra arbetsplatser genom att de som kan har arbetat hemifrån. Och det går bra till exempel om man håller på med utredningsarbete att göra det. Andra har arbetat på plats därför att arbetsuppgifterna kräver att man är här. Men talmannen nämnde nyss att riksdagen fullföljt de funktioner som riksdagen har och genomfört de arbetsuppgifter som riksdagen har under den här perioden. Och vi har kunnat bistå riksdagens ledamöter och riksdagen så att de har klarat den uppgiften på ett sätt som jag tycker är acceptabelt. Och vad har den största skillnaden varit för dig i ditt dagliga arbete? Jag tillhör dem i riksdagsförvaltningen som har arbetat här på plats. Och den största skillnaden för mig, det är att det blev en stor tomhet här i mars. När det här huset, de här husen som vanligtvis är fulla av liv, ledamöter, parti, folk, journalister, besökare. Vi har tusentals skolelever till exempel som kommer på besök under maj månad för att vara här, se aktiviteter, det är seminarieverksamheter och mycket annat. Och allt som en soufflé plötsligt bara sjönk bort. Och det tyckte jag väl var det för mig mest uppenbara skillnaden, att det här huset som är, och de här husen som är så fulla av liv och verksamhet plötsligt blir tumma. Sen en annan skillnad är ju, och det är ju så många som pratar om, att istället för att träffas på möten i sammanträdeslokaler så har jag suttit timmavis också med Skype och telefoni. Och det är en omställning. Mm. Och om du bara tittar lite kort i siarkulan, tror du att riksdagen kommer att arbeta mycket digitalt även framöver? Ja, skulle tro det. Jag tror att vi under den här perioden både har upptäckt hur bra tekniken kan vara för att stödja möten. Att man inte alltid behöver resa. Särskilt inte om det är personer som man redan känner sedan tidigare. Men jag tror också vi har noterat att det finns någonting med våra fysiska möten, samtal, kroppsspråk och annat som försvinner när vi har våra möten på videolänk som vi saknar. Så möjligen, om man tittar i SIAR-kulan, så kommer vi att ta vara på
tekniken framöver och ha fler digitala möten. Men vi kommer att hålla fast vid de gamla arbetsformerna vid sidan om det. Tack Ingvar, det låter bra att det ändå har fungerat att ställa om. Tack. Och en annan händelse som också har fått nya former i och med coronapandemin, det är den årliga konserten som brukar hållas under kvällen för riksmötets öppnande. Nu så ska vi få träffa konserthusets chef Stefan Forsberg som berättar mer. Välkommen till Eftersnack. Varmt välkommen. Tack så mycket. Sen några år tillbaks så har du haft fullt upp den här tiden med förberedelser inför kvällens konsert. Och i år så blir det ju annorlunda. Konserten är förinspelad här i Andrakammarsalen och kommer visas direkt efter det här eftersnacket. Men du har fortfarande ett finger med i spelet. Kan inte du berätta vad det är vi kommer att få se och höra? Kan jag absolut göra. Ja, det är ju väldigt annorlunda. Ett fullsatt konserthus och hela den stora Kungliga Filharmoniska orkestern på plats. Men talmannen pratade med mig och vi sa att kan vi genomföra en konsert här i Andrakammarsalen? Och hur skulle den gå till? Så fick man ju fundera lite grann. Men jag riktade mig då till en av våra stämmor i orkestern, första violinstämman, som jag vet gör fantastiska koncept. Och de kommer att leverera någonting enastående till er. Ja, vad ska vi lyssna lite extra till? Vilka är höjdpunkterna? Det finns ju mycket i detta som är fantastiskt. Dels stor orkestermusik fast i mindre format, Bachs Air, Alvéns Vallflickans dans. Men sen också en världspremiär. Vi får höra lite folkmusik och traditionell musik. Men till det har en av våra musiker, Grop Mikael Sjögren, skrivit en ny del. Och den får sin premiär här ikväll. Och sen så kliver ju underbara filharmoniker fram och är solister i Evergreen. Så det mest virtuosa man kan tänka sig. Så jag tror och hoppas att svenska folket kommer tycka om det här. Ja, det låter ju fantastiskt också med en världspremiär som alla kan se. Och skulle du säga att det är symboliskt viktigt att genomföra den här traditionella konserten trots att det blir digitalt? Jag tror det är viktigare än någonsin. Jag tror pandemin har visat att vi människor behöver varandra. Och kultur är ett exempel på vad vi kan göra tillsammans när vi bestämmer för att göra goda saker. Och jag tror att alla vi medborgare behöver göra vad vi kan för att komma tillbaka till någon form av normalitet. Och vi som musiker, vi kan spela. Och vi vet att det glädjer otroligt mycket människor som kanske sitter i en isolering. Och därför fortsätter vi. Och jag tycker det är viktigt att vi alla tar ett ansvar för att Sverige ska få en fortsatt fantastisk framtid. Ja, stort tack Stefan Forsberg. Och stort tack till alla er tittare som har tittat på Eftersnack från Andrakammarsalen. Årets riksmöte har nu inletts, vilket det finns all anledning att fira. Precis som Sveriges riksdag under hela den här rådande mandatperioden firar den svenska demokratins 100-årsjubileum. Men den högtidliga dagen är inte slut än. Direkt efter det här intervjuprogrammet så följer ju konserten som vi just hörde berättas om. Missa inte den. Och om du vill att fler ska kunna ta del av programmet vi just sett, så förutom att det nu sänds live på riksdagen.se så kommer det att kunna ses i efterhand där, men också på YouTube. Så dela det då i dina digitala kanaler. Nu återstår det att säga tack från oss på Eftersnack. Nu blir det konsert.
Thank you.
Välkomna alla tittare runt om i Sverige. Varmt välkomna till riksdagens vackra andra kammarsal. Jag heter Andreas Norlén och jag är riksdagens talman. Idag har jag äran att guida er genom den här festkonserten som hålls med anledning av riksmötets öppnande. Jag vill börja med att tacka stråkensemblen och solist Anna Ros Stefansson från Kungliga Filharmonikerna som inledde konserten så fint med Dalasvit i folkton av Grop Mikael Sjögren. Den nyskrivna sviten bygger på dels en polska efter Timas Hans Hansson, fiolspelman från Ore socken i Dalarna, dels polskan Tobaksspinnaren efter Leisme Per Larsson från Malung och dels Valllåt av Grop Mikael Sjögren. Kära tittare, i vanliga fall avrundas riksmötets öppnande traditionsenligt med en stor konsert, ofta i Stockholms konserthus och med omkring 1500 personer i publiken. Kungafamiljen, riksdagens ledamöter, regeringen och många, många andra gäster närvarar. Men i år hölls öppnandet under särskilda former. Det påverkar också konserten. Den här konserten är förinspelad utan publik. Det beror naturligtvis på den pågående pandemin. Men jag är glad att vi på det här sättet kan erbjuda er alla, inte enbart inbjudna gäster, möjligheten att ta del av den här konserten. En unik musikupplevelse, om än i digital form. Dessa 14 fantastiska musiker har satt samman ett särskilt program just för den här dagen. Vi får höra såväl klassiska pärlor som melodier från olika delar av världen och olika epoker. Jag hoppas att den här blandningen av variation och tradition kommer att glädja er samtidigt som riksmötets öppnande får en fin avslutning. Tradition i förening med förnyelse omfattar också själva öppnandet det här särskilda året. Vi har försökt bevara traditionen för stämning och för innehåll, men vi fick förnya formerna på olika sätt. Sätt er nu väl till rätta för att lyssna till Porono Cabeza, skriven av Carlos Gardel, kompositör och berömd tangosångare, framförd med Sohi Min som solist. Thank you.
tack så mycket. Den här sången är många gånger tidigare spelad av både orkestrar och solister och här fint tolkad av Kungliga Filharmonins första konsertmästare Andrei Power som solist. Estrellita, den lilla stjärnan, är skriven av den mexikanske kompositören Manuel María Ponce. Han arbetade ofta med folkliga melodier som han klädde i klassisk dräkt på det här sättet. Ja, idag hölls alltså riksmötets öppnande, men vad betyder det egentligen? Riksdagens ledamöter samlas alltid så här års tillsammans med representanter för kungahuset, regeringen, inbjudna gäster från det officiella Sverige och många, många andra för att inleda riksdagens nya arbetsår, det nya riksmötet. Någon form av riksdag eller större politiska möten för att fatta beslut som rör hela landet har funnits i Sverige i århundraden. Olika gruppers representanter, det som blev de fyra stånden, har sedan medeltiden samlats till stora beslut. Som när Magnus Eriksson blev kung vid Moraäng 1319. Arboga möte 1435 är ett annat välkänt, om än inte fullödigt, exempel. Ordet riksdag känner vi sedan 1500-talet. Riksdagarna har länge öppnats med pompa och ståt, precis som i våra dagar. Med anor från 1600-talet och ända fram till och med 1974 hette ceremonin riksdagens högtidliga öppnande och genomfördes i rikssalen på Stockholms slott. Historiens vingslag bär oss alltså en dag som denna, när vi öppnar riksdagens nya arbetsår. Dagen är också ett sätt att högtidlighålla och fira vår demokrati. Vi har idag hållit en traditionell ceremoni i riksdagens plenisal, även om kammaren och åhörarläktaren inte var fullsatta det här speciella året. Hans majestät konungen förklarade på talmannens, alltså min, uppmaning riksmötet öppnat. Statsminister Stefan Löfven läste upp sin regeringsförklaring, alltså regeringens politiska prioriteringar för det kommande riksmötet. Även andra traditionella inslag fanns med. Temat för öppnandet varierar från gång till gång. De senaste åren har olika delar av Sverige fått sätta sin prägel på öppnandets program, musik och mat. I år och några år framåt kommer öppnandet istället att präglas av riksdagens stora demokratijubileum. Det ska jag snart berätta mer om, men först lämnar jag över bild och ljud till Kungliga Filharmonikerna. De ska spela en både välkänd och vacker melodi, en verklig evergreen, som heter Autumn Leaves. Med ursprungstiteln Les Feuilles Mortes är den skriven av den ungersk-franske kompositören Joseph Kosma. Här framförs den av solisten Daniela Bonfiglioli. Thank you.
Tack så mycket. Det här stycket tror jag att många av er både känner igen och tycker om. Det var förstås Air, sats nummer 2 ur orkestersvit nummer 3 av Johann Sebastian Bach. Som sagt, det är temat för årets öppnande av riksmötet det demokratijubileum som riksdagen firar. Det är 100 år sedan demokratin fick sitt genombrott i Sverige och det firar vi åren 2018 till 2022. Startskottet för det vi firar var faktiskt ett klubbslag av en av mina företrädare, talmannen i riksdagens andra kammare. Fram till 1971 bestod riksdagen, som ni kanske vet, av 2 kammare innan vi fick dagens enkammarsystem. I den här vackra salen sammanträdde alltså andra kammaren och här skapades historia för 100 år sedan. Föreställ er salen fylld av röster, inlägg och meningsmotståndare. Efter år av krig, revolutioner och omvälvningar i vår omvärld stod Sverige och riksdagen inför ett avgörande ögonblick. Första kammaren hade redan röstat, men här i andra kammaren pågick debatten till långt in på natten den 17 december 1918. När så talmannens klubba slutligen föll hade riksdagen fattat ett historiskt principbeslut. Sverige skulle införa allmän och lika rösträtt och valbarhet för kvinnor och män. Riksdagen vill i sitt jubileum lyfta fram hela demokratiseringen, inte enbart det första beslutet. Och vi kommer därför att jubilera ända fram till och med 2022. Då markerar vi 100 år sedan de första 5 kvinnorna äntligen tog plats i Sveriges riksdag. Även om 100 år utgör en lång tid var det trots allt bara ett par, 3 generationer sedan demokratin fick sitt genombrott i vårt land. Min mormor Ingrid föddes 1918 innan kvinnor hade rösträtt. Vi lever idag inte i samma värld som den hon föddes in i. Om ytterligare 100 år kommer våra barnbarn och deras barn att uppleva en annan verklighet än vår. Vi kan därför förstå att demokratin inte kommer att stå still, för vårt samhälle står inte still. Samtidigt som vi är stolta över demokratiska segrar igår måste vi därför också vara medvetna om de utmaningar vi kommer att möta imorgon. Även detta handlar riksdagens jubileum om. Både demokratins genombrott och demokratins framtid är något som vi gemensamt måste ta ansvar för. Jag gläds åt att ni firar med oss idag både riksmötets öppnande och demokratijubileet. Och jag välkomnar er att fortsätta att följa jubileet under de år som återstår. Kära tittare runt om i Sverige, det börjar bli dags att runda av konserten och jag vill framföra ett varmt tack till Konserthuset och dess chef Stefan Forsberg. Jag vill också framföra ett mycket varmt tack till Kungliga Filharmonikerna och deras solister. Tack så mycket. Konserten avslutas nu med, om jag får uttrycka det så, 2 svenska klassiker. Det sista stycket är naturligtvis vår vackra nationalsång Du gamla, du fria, skriven av Richard Dybeck. Innan dess ska vi dock få höra Hugo Alvéns Vallflickans dans. Stycket skrevs ursprungligen som en sats till ballettföreställningen Bergakungen. Och den är en fin kombination av folkmusikens rytmer och melodier i samklang med klassiskt komponerande. Ett sådant möte där gammalt och nytt, tradition och nytänkande ömsesidigt förstärker varandra framkommer fint i den musiken men också genom hela den här konserten. Det är dessutom något som jag gärna vill ta fasta på under riksmötets öppnande, under det vanliga riksdagsarbetet och under demokratijubileet. Demokratins dåtida segrar la grunden till den samtid där vi gemensamt formar framtiden. Tack för idag. Ta hand om er.
Thank you.